Hej på er, Benjamin, Ingemars maskiner här. Vi har kommit över två stycken 30-tons maskiner som vi just nu kör ett superpris på. Det är en väldigt smidig maskin. Jämfört med våra andra maskiner så har den ju dubbla hjulaxlar. Vilket gör den mer lämplig för att gå i terräng eller liknande. Så ni verkligen kan stå ute på plats i skogen och köra. Den är baserad på ett enkel joysticksystem. Så om man börjar från höger så här. Höj och sänkning för klyvkniven. Och sen sköts resten härifrån. Så man kör inmatarbandet enkelt på knapp. Stockklämman på dessa knappar. Och sen så bara sågar man och klyver med joysticken. Så du får väldigt simpel hantering. Sen är den även utrustad med extra uttag för till exempel stockbord. Då sätter man bara in matarbandet för stockbordet på de två och extra funktionen kör man här. Så då får man ju ett moment till, men då står man istället bara så, kör fram och sen så har man all matning här igen. På den så sitter en Honda-motor och supermotor med elstart. Och sen lite dimensioner, den tar alltså upp till 50 cm i diameter och 50 cm långa, så ni kan köra riktigt rejäla kubbar. Och samtidigt så höj- och sänkbart utmatarband med teleskopiskt stödben. Så ni kan ställa den i den höjden man vill utan att behöva krångla med och lägga under något för att det ska stå stabilt. Så vi har två sådana här maskiner i lager just nu till riktigt kanonpris.